Hej, jag heter Ari Torsten Hansen. Jag är 16 år gammal. Jag går i Örnäs i studentaskolan och i flocken 13X. Omståndar här är det så att skolan är gammal, men nya skolan kommer nu kött upp i Marknadskilde. Och här kan man vänta att omståndar vara förbättrade Ölanäck. Så man ska ha en utbygging så är studentaskolan en av de bästa ställen att komma till. Särskilt hvis man också har en framtida. Hvis man vill släppa ut i utheimen så är det mycket mål man kan lära sig här i så heter Hofsåsbreytene. Men jag vill att lära matematiker, älvsfröingar eller akkurat stöjlöj. Så här har vi naturvisande breytene. Som nu är till rättliga IVA samkad i att man är i framtiden. I att man ska vara älvsfröingar och lackne och pilot och det är så öjlande som man nästan ska vara så framtiden är ojobbn. Les meira om hva du kan lese og lære i Førjun av les.fo.